välkomna ska ni vara till Dobro. Det är fredag och det är liksom bästa sändningstid. Och ni vet vad detta programmet är fyllt av. Det är lek, det är skratt och det är sån här sanslös glädje. Alltså, det är sån glädje man inte ser någon annanstans i tv. Möjligtvis när man tittar på Melodifestivalen och man får den absolut högsta poängen. Då blir man riktigt glad. Melodi nummer 7, 14 poäng. Melodi nummer 7, 14 poäng. Och så har vi sparat just det du sa, 19 poäng till nummer 10. Ja, 19 poäng till sång nummer 10. Ja, jag tycker det är så skönt. Vi har en första minut i detta programmet och det är bara för att vi ska komma igång med en sak nu. Ola, bakom ryggen på dig kommer dyka upp en låttitel och det gäller för Shirley att visa exakt vad det kan vara för något. Det är många artister som har gått bet just här på första minuten som har förstört karriärer på att göra fel. Så här gäller att hålla tungan rätt i mun. Nu är det dags. Tänk på det, Ola! Ja, precis. Tack! Er första minut börjar nu. Engelsk. Engelsk. Michael Jackson. Ja, Michael Jackson. Låt. Ja, låt. Låt. We are the world. Ja, mer. Thriller. Thriller, bra. Snyggt. Första... Svensk. Högt över havet. Jajamän, bra! Bra, kör det. Svensk. Hjärta, hjärta, tak, tak, svensk. Sol, solnedgång. Svensk. Svensk, svensk, strand, strand. Hon pekar. Över. Hur många är vi? Över, vi 100 här. Alla. Alla döda. Alla. Alla döda. Alla. Över. Alla pass. Vill. Alla vill. Nej, jag kan inte säga pass. Alla vill. Alla vill. Alla vill till havet. Alla vill till himlen. Men det är rätt, det är rätt, det är så bra. Bra. Himla. Nu. Blinka. Svensk. Blinka. Blinka i stjärna. Ja, bra. Nu. Svensk. Simma. Sim. Skidor. Ja. Åka. Svensk. Viberg. Vi. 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 Stak. Vi. Viberg. Men vi drar till fjällen var det. Sätt er. 4 poäng. Jättebra. Bra. 4 poäng är kanon. Eller hur? Ja, det är klockrent. Ja. Nu ska vi se vad Teresa och Stefan har räknat med. För de har också en första minut att intaga från detta nu. Svensk. Du är min. Du är min. Du är min mage. Mage. Jag är hav. Oj. Du är min. Du är min man. Ja, du är min man. Engelsk. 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 House. House. Of the Rising Sun. Ja, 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 bra. Svensk. Oh. Stora Kiki Danielsson. Nej, inte Kiki Danielsson. Vad är det man har på händerna? Take me, docka. Vad heter de? Liten svensk. Va? Liten svensk. Barnvisa. Barnvisa. Lilla byssa lull koko. Ull. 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 Vad fan? Ja, det var det. Gotland, Sverige. Mat. Nej, ja, hon kör behandla mat, men mat. Den som sitter där... Kassörska! Ja! Det går tiden ut. Det bara faller ner. Jajamän, det hade du kunnat vara, men it's raining man var rätt svar. 4-4, kom igen på leken. Bra jobbat! Det som kommer nu är absolut inte lätt. Det här är en skivback och i dem hade man skivor förr i tiden. Vissa har det fortfarande, till exempel liksom... Na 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 na. Jail Gales Band heter de på den gamla tiden. Och det är det vi ska leka nu. Vi har en liten låt som bandet spelar. Och er uppgift är att trycka på knappen och avbryta dem så snabbt ni bara kan. Och säga... Vad gruppen heter och inget annat. Eller artister. Så händerna på knapparna. Nu drar vi igång. Vi ska till Sverige. Vi ska till en sån här låt som man skrek och gapade ända till morgonen. Teresa! Teresa trycker efter en där sekund. Där kör jag till. Oa hela natten, oa hela dagen. Bra. Oa hela natten, skrämma slag på halva stan. Bra. Men här gäller det att sjunga den. Vad heter gruppen? Jag vet. Okej. Ja, ska vi säga det? Attack. Ja. Attack! Helt rätt! Ja. Bra! Oa hela natten, oa hela dagen. Oa hela natten, skrämma slag på halva stan.
Oa hela natten måste vara ganska jobbigt, och eftersom vi är ett internationellt program så vill vi gärna översätta allting nu. Och Oa hela natten blir All Night Long. All Night Long var en dunderhit för Lionel Richie 1983. Lionel kom från en grupp från början innan han blev soloartist. Vilken? Teresa och Stefan trycker till igen och säger... The Commodores. Ni är grymma! Till start! Alltså nu kommer en sån här, detta är en one hit wonder, så där att en stor hit har den här gruppen. De har säkert flera hittar, men det känner inte jag till. Jag tycker den är vrålsvår, men det beror på att den, låten kommer från 1992. Varsågod. Stefan och Teresa. What's up? For non blonde. Så är det. For what's going on? Men ska vi, är det låt eller är det? Den här gruppen. Ja, det är ju For non blonde. Får någon bland, säger du, och är lite tveksam. Vi tar och tittar på vad gruppen heter. Namnet på... Är det bara tjejer? Vilken start ni har gjort, alltså. Snyggt. Ja, vi har tur. Ja, ni, nu ligger ni bra till. 10 år efter. Körle Ola, vi har börjat här. Ja. Vi kom på varför de hette som de gjorde. Eller vi, jag fattar inte. Jag sa, är det bara tjejer? Och bara, det är bara icke-blonda. Ja. 10 år senare. Ja, då kom det. En av världens mest kända blondiner är ju faktiskt Marilyn Monroe. 1962, några månader innan hennes död, gjorde hon ett bejublat framträdande och hon sjöng Happy Birthday för en annan mycket känd person. Vem? Teresa och Stefan är grymma! Ja, John F. Kennedy. John F. Kennedy är alldeles strålande. Ni får poäng igen. Bra. Nu ska vi se. Nu har vi varit i Sverige och vi har varit i lite utlandet. Nu ska vi någonstans där det bara svänga med på höfterna. Nu ska vi se om bandet kan det här. Ja, det kan de ju såklart. De är ju bäst. Varsågoda. Teresa och Stefan, trycker på knappen igen för tredje gången nu. Är det? Ja, men då säger vi det. Jag litar på dig. Nej, var det gruppen? Ja. Oj. Där var det. Hej, välkomna. Vi har en liten grej här. Det var i alla fall Macarena med Los Lobos. Macarena var ju rätt låt. Ja. Har ni något annat förslag på gruppnamn? Nej. Nej. Vi tar och tittar på Los Lobos. Tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Stefano Teresa. Det är så nära att jag ger er rätt, ja. Men det var Los del Rio faktiskt, så ni får inga poäng. Ja. Macarena är faktiskt ett vanligt förnamn i många latinamerikanska länder. Det är ungefär samma sak som vi döper våra barn till Pop-Pop-Pop-Pop. Namn ska vi faktiskt nu prata om. Jag letar efter ett förnamn. Jag kommer att säga ett efternamn snabbast på knappen när det gäller förnamn. Nej, men vad sa du nu? Jag säger ett efternamn, ni trycker på knappen och säger förnamnet som jag vill para ihop det med. Ja, det vet vi. Mm. Jag säger Clinton. Bill. Fel, Hillary tänkte jag på. Men det var det jag tänkte. Vi går vidare. Yes! Ja, tyvärr. Vi går vidare. Jag känner för en till nu. Det är ju fredag ändå. Jag säger kanin. Och vad gott att det var till dig, Shirley. Det älskar jag på något sätt. Nu kommer en hitmaskin. Denna gruppen finns fortfarande och spelar fortfarande tillsammans. Men den här gruppen, deras största hit, det är faktiskt denna låten. Vad heter gruppen? Ola. Vi ska se. Fruktansvärt bra låt. Chansning. Ja. Jamiroquai. Jamiroquai är faktiskt väldigt långt ifrån, men väldigt bra grupp. Har ni något annat förslag, vänner? Det här är så att man alltid tror att man har rätt för man kan låten, och så kommer man på att det inte är det man ska kunna. Det är ganska svårt namn på dem. Ja. De heter Maroon 5. Yes.
Maroon 5 tar oss till Jackson 5. Och när man ska fråga något om det så får vi ta bort Michael. För han kammar ju så mycket liksom. Men vi vill ha för en poäng namnet på någon av de övriga fyra bröderna. Och Stefan och Teresa säger... Randy, Travis och Jeremy. Jeremy, ja. Helt rätt. De andra var Jackie, Tito och Marlon. Det är också poäng. Att vi är duktiga. Varsågoda. Ställningen nu är Teresa och Stefan. 9 poäng. Shirley och Olof. 4 poäng. Vi har kommit fram till minnesluckan. 5 stycken par döljer sig bakom och så 2 stycken nitar helt enkelt. Vad ni ska göra är att para ihop de här bilderna. Ni ska sjunga någonting på bilden ni ser. Ni har ganska ont om betänketid så det gäller att göra detta rätt. Här kan ju ett av lagen ha fördel i att börja. Man kan till exempel då ta alla 5 paren om man har lite flyt. Så därför lottar vi detta momentet i sann SVT-anda. Och jag frågar då dig Stefan. Fram eller bak? Ja, fram. Nej, det blir bak. Det hade varit fram. Ja. Men. Så, ni börjar. Wow. Kör Ola. Då tar vi en 10. En 10? 10. Torbjörn Nilsson. Messi. Exakt. En nyckel. Det kan ju vi. Ja. Öppna din dörr. Och säg att du vill ha mig här. Säg att du är någon dig bär. Bara kärlekens röst. Och jag ska öppna din dörr. Och ge dig varje dag igen. Leva här för sanningen. Låt det bli en som först. Öppna din dörr. Bra, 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 Charlene. Ett poäng är på gång nu. Nu ska vi alltså plocka nästa nyckel. Nu ska vi hitta alltså. Nu tar du det lugnt här. Vadå? Det är nästa här. Nyckel ligger under, under 2:an. Jag säger 3:an, okej. Okay. Du säger det, nej, det är 2:an, det är lugnt. Så. Saida Clamp går igång här inne. Då får ni dessutom fortsätta. Du väljer först och väljer jag sen. Jag tar ut sen. Jag tar 1:an. 1:an. En sån vindgrej. Men gud. Ja, men den var ju bra. Ja. Vi är röd. Vi är vi. Danmark, vi rör vi och nu ska vi se om du har det fortfarande i dina fingertoppar. Var ligger den andra rör vi? Ja, jag går ju bara efter vad jag ser. Det är likadant som när någon är gravid så säger jag bara det blir en tjej och så blir det det. Och nu ligger den under 6:an. Är det nu så måste jag nog ta en paus. Jag kanske måste. Nej, då måste jag gå hem. Det var det inte. Det var det inte. Ibland lyckas man inte. Så är det. Ja, bra. Teresa? Nummer 4. Nummer 4. Har vi där? Okay. Naomi Rapace. Okej. Okay. Vad sjunger man på henne? Okej. Okay. You've seen her face in the magazine. She smiles to you in the TV screen. She's just so unstoppable. Kom igen, Ola! Refrängen! A thousand times, superwoman in all the starry lights. She's just so unstoppable. Får vi fyllet då? She's taking on air.
sånt där. Alltså. Ja, det är riktigt bra. Nu var vi, nu... Och Unstoppable tänker du på naturligtvis då? Hennes man är en stor favorit. Ja, och han heter ju Ola Rappas. Och Ola är, och Ola har gjort den låten. Nej, det är poäng. Han måste ha poäng för det. Han har fått en poäng, men han får fortsätta. Plus att hon är ganska så unstoppable i filmen. Exakt. Shirley, du hjälper det andra laget idag. Jag känner inte igen det. Jag känner att det är lite, vi ligger under, då vill man hjälpa. Ja, exakt. Sen. Då ser det ut som att man är en snäll människa. Nu kan vi få ett litet par här. Teresa och Stefan, om ni har hängt med. Och... sex. Ja, just det. Ja, du skojar. Det är lite nervös. Sex, absolut. Ytterligare ett poäng, Teresa och Stefan. Ni får dra vidare. Vi har 11. Nej! Där fanns den. Nu. Körlig Ola. Ta inte 11 och så tar du vilken du vill, fast kanske inte 1. Men det är viktigt att de unga får göra som de vill. Ta nu inte den. Ta någon bara. Inte 1. Nej, det var ju den randiga. Alltså rödvin. Ja, den är ju där. Den kan vi inte ta den nu. Den har vi sett förut. Ja. Ja, men varför man sjunga på den igen? Då vill du ha en låt till på den. Ja, men det fixar vi. Jo, men jag tänkte, hur hittar vi den andra? Sol, vind och vatten. Höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar en dag. Bra! Sol, vind och vatten, Teddan. Men hur hittar vi den då? Ger absolut en chans att fortsätta, men var ligger den andra? Men jag tänker med dina skills. Ola, det spelar ingen roll när hon är synsk ändå. Det ja, men det är det jag försöker säga det till henne. Det ligger under 7 eller 8. Ja, men känner du in det? Vad känner du? Jag känner ju 8, men jag vill inte känna av. Vi tar 8. Nej, det var en banan! Det var det. Teresa och Stefan, ni får bollen igen. Jag har känt den där 9 väldigt starkt. Så att jag... Vi kollar 9. Ska vi ta 9? Ja. Yeah. Det var det Shirley, du var nästan rätt ute. Vad sjunger ni då på den här? Ja, vi tar... Den här är fin, tycker jag. Engelska. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter. Den har inte funnit än så länge, så då har vi kvar att gissa på 7 eller 3, tror jag. Vi tar... Ja, 3. 3. Ja! Hon är också fajda! Nu, det sista poängen. Nu är det 7, men måste vi. 7 måste vi. Jag känner 7. Ja, vi känner 7. Ja! Jag vet inte. Okay. En låt. Mr. Tell me, den här. Just det. Work on... Var ligger sista? 8. Och det är så rätt, ni får sista poängen. Shirley Ola 5 poäng, Teresa och Stefan har 13 poäng! Och äntligen har det då blivit dags att öppna detta fantastiska arkiv.
Och kvällens första arkivomgång ska det handla om folk som blir inspirerade av varandra. Och, alltså, vi startar upp med den mannen som nästan vi alla har blivit inspirerade av. Ja, här är vedervräksskyheterna. Ja, här i torra Norrland flåser en ball luftrum inifrån Kyssland här uppe. I norra Grishavet där har vi ett bågtryck som kör sig hästlyd bäst ut mot Stönland här någonstans. Det är varning för kalt vägdrag. Gristäcket här i blå meter på snedden och stolen fryser från en klargrå svimmel. Ett trögtryck däremot härmar sig här från sydvästra Skandikvavien med vilka sprättio sekundmometer skulle jag sno. Robert Broberg, den här underbara man. Teresa, Stefan, Körle, Ola, frågan, denna ordekvilibrist, alltså får mig, han är ju verbal konstnär och det får mig att tänka på palindromer. Snabbast på knappen, vad är en palindrom? Men... Det är ett ord som är likadant baklänges som framlänges. Eller det är tvärtom. Absolut rätt. Ja, det är ju rätt. Ja, bra. Då får de poäng. Men det var så nära jag tryckte. Varför vågar vi inte trycka? Det är för att jag skäms om jag säger fel. Nej, du ska inte skämma. Jag tänkte på anagram. Men känner du henne? Ja, jag känner henne. Hon är inte stor. Kilo sen, men hon är, jag men, kan du några sådana palindromer? Vet ni något? Till exempel, ja. Jag kan tipsen så här. Ola Salo. Ja. Kan du den här? Nej, leta i ateljén. Aha, nej det visste vi inte. Ni rakar bra, Karin. Oj, den är då. Dobido är ett av de bästa musikprogrammen på Sveriges Television. Nej. Det är sant. Jo, det är så. Nej, men vänta lite. Nej, jag skojar bara. Återtoningen, nu var det Robert här som vi tog tidigare. Inspirationskälla. Här är nog en som har blivit inspirerad, en annan Robert. God afton. Idag har den sexuella aktiviteten i hela landet varit ganska måttlig. Förutom några enstaka orger i Skåne och i norra Götaland så har erektionsfrekvensen utomhus varit förhållandevis normal. Något fler erektionstillfällen, ja det kan vi vänta i tätorterna och några enstaka ståfräsar i Norrland. Imorgon, ja då räknar vi med en kraftigt ökad sexualitet med nafsande i öron och i halstrakten vilket medför en tung andning över hela helgen. Robert Gustafsson, denna fantastiska man. Inom musiken är det många som använder sig av alltså, vädermässiga termer. Nu kommer jag säga några låttitlar och så fort ni vet vilken artisten är så trycker ni på knappen. Jag börjar med Fångar av en stormvind. Körle Ola. Mina naglar. Carola. Helt rätt, ni får rätt poäng. Vi tar den till. Förlåt, jag har inte. Sol, vind och vatten. Ted Gärdestad. Bra. Men du, är detta verkligen i tävlingen? Ja, jag vet. Ja, det är sant. Okej. Det var så lätt. Det var så lätt. Vi hoppas verkligen att vi får lika mycket poäng. Han lurades innan. Regn hos mig. Orup. Ja, det är rätt. Du tog alla tre, Körle. Du är grym. Mer inspiration ska det bli nu. Nu ska ni få se både originalet och kopian. När Romeo mötte Julia blev han genast dödligt kär. Men vad än de båda kände så är det ingenting emot det här som är en feber. Hela dygnet i var fiber i min kropp. Jag vill ha fiber på morgon och fiber mitt på blanka dag. Fiber på kvällen och jag sitter i ditt fibergarn. Babben och Anita Lindblom. Vad pratar om både feber och fiber och fibrer och allting. Vi ska prata Elvis, men jag har fått reda på att he has left the building, så vi ska istället fråga någon annan som försvinner. Jag vill veta namnet på den amerikanska illusionist som under sina nummer har förvarnat att trolla bort hela flygplan, tåg, frihetsgudinnor. Eller jag visste inte om man fick trycka där. Ja. David Copperfield. Det är alldeles rätt! Bra! Nej. Teresa, 20 år har du bott i New Orleans. Ja. Hur kommer det sig att du flyttade dit? Musik och kärlek. Kärlek och musik. Var det kärlek till musiken eller kärlek till en pojk? Det var först kärlek till en pojk och musik och sen blev det kärlek till musik. Mm. Nu är det kärlek till både musik och pojk. Och du bor fortfarande där? Det gör jag. Kom från Gotland från början? Från Gotland, från Silte. Inte för att växla med Sliter utan Silte på södra Gotland. Ja. Mm.
Jag är så imponerad av när du uppträder, så vi tittar på detta. Varsågod. Ja, Det hade varit lite roligt att bara titta in när du repar, alltså när du övar det här, hur du liksom håller på och du fixar det med fötterna. Det måste vara skitsvårt, är det inte det? Ja, det är faktiskt det. Det är blod och det är huvudvärk och det är svett och det är tårar, ja, och blåser och allt. Hur kommer du på nya nummer? Det tar lång tid. Det tar ungefär en 3-4 veckor och är vi in en låt riktigt bra som sitter. Den där var lite lättare, så den tog kanske ett par veckor. Ja, det hörde vi. Ja, exakt. Det är sådana vi gör nästan varje onsdag faktiskt. My God. Det tar lite lång tid, så jag jobbar ihop en ny show liksom. Mm. Och nu är du här hos oss. Ja. Vilket glädjer oss ofantligt. Tillsammans med Stefan, som jag har känt länge och vet mycket om. Och så dessutom så känner jag Lasse Berghagen väldigt bra. Och jag visste inte att du är Lasses högra hand. Varsågod. Vi ska sjunga sommar, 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 sommar. Vänta, det är en allsång. Sommar, sommar, sommar. Det är dans i folkets park. Nej men gud. Vad är det här? Nej. Jag vill starta henne lite här. Jag ska berätta vad det är. Oj. Får jag berätta en grej om det här? Självklart. Jag måste bara berätta för det är lite kul det här. Alltså, drickan som jag hällde upp där, som svävade. Precis innan så, numret så kände jag bara så här, det finns inget i den. Vi måste ta något. Så jag sprang bara backstage där, hittade, tänkte, något som är brunt. Där, en kaffekanna. Den har säkert startat skitliga, men skitsamma. In med det gamla kaffet i den. Upp på den. Och tänkte aldrig på det att han skulle dricka det också. Så därför spottade han ut det så. Ja. Det var så varmt. Det är gammalt kaffe, så långt tillbaka. Och han tänkte... Han var så fint. Alltså, hans uttryck var så skönt, Lasse. Han var verkligen perfekt. Ja, Teresa och Stefan. Scenen väntar er. Våra älskade musikanter ska leka med er ett nummer. Och under tiden, Körle Ola, så kan ni här rycka till er 3 poäng. Den låt som nu ska föra kommer få er att tänka på ett land. Jag vill för 1 poäng veta huvudstaden i det här landet. Oj. Och vill ni få full poäng, som då är 3 poäng, så vill jag också veta den svenska titeln på sången. På vår scen står de nu redo, Teresa Andersson och Stefan Odelberg. Fast jag tittar rakt framför mig och ser på dem jag möter. Ser dem ut och vill jag dansa, får de köpa min samba. Den som prutar får gå, för jag tål och tittas på. Dansa samma med mig. Ja, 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 ja. Jag är bra, och jag är bra.
Stefan. Stefan. Var i? Stefan, jag har kommit hela vägen hit. Stefan! Vakna! Stefan, kom igen! Hjälp dig! Stefan! Du? Ja! Men när de är iväg och byter om, Stefan tar oss den här plymen, så tar vi då frågorna. Vi börjar med landet som man då tänker på när man hör den här låten. Det är, ja, det är Brasilia. Eller hur? Ja, huvudstaden Brasilia. Det, ja, var det du ville veta. Absolut, huvudstaden. Ja. Helt rätt, ni har en poäng. Snyggt jobbat. Men vi vill att vi ska få tre. Ja. Vad heter låten? Ja, men då är det ju det att jag väger mellan två. Jag vet att det är någons samba. Det är ditt ansvar. Men jag skäms om jag säger fel, men jag säger det ganska tyst då. Ja. Och mumla lite, mumla lite, mumla lite. Deidre Samba. Deidre Samba, alldeles strålande. Grymt jobbat! Välkommen Teresa och Stefan igen! Bra jobbat, vänner! Mumla fram, ja. Det är någonting. Vänner, 11:15 är ställningen. Jag kommer med textremser till er tjänst. Det här kan jag. Det går. Jag har en liten kort versdel. Ni trycker på knappen, sjunger refrängen. Och när natten skrämmer så. Så se på mig och hör här. Nu är det lite mer engelska. Friday night and the lights are low. Friday night and the lights are low. Och refrängen. Och refrängen. You are a dancing queen. Den här då? Det passar inte för en kar. Ja! Det passar jag skriker inte Teresa och... Ska vi flyga ändå? Sjung. Ja. Jag vill ha en egen måne som jag kan åka till. Bra, bra, kör det. Där jag kan lämna att du lämnar mig. Det är det som kommer igen. Jag kan sitta på min måne och göra vad jag vill. Där stannar jag tills allting ordnar sig.
Shirley och Ola. Vi har kommit upp i 14 poäng. Teresa och Stefan har 15 poäng. Det är tävling igen. Omgången är det dags för. Det ska bli pojkband ska vi prata om nu. Ni vet sådana här band som får flickhjärtan och säkert pojkhjärtan också gå i brand över hela världen. Ja, ni vet, de här. Jag skulle vilja vara med i ett sånt band. Jo, ja. Jag har klätt mig som ett redan. Ja, det, du ser ut som ett litet pojkband. Ett eget pojkband. Här såg ni dem allihop. Alltså, det här var ju de riktigt stora elefanterna. New Kids on the Block, E17, Take That, Backstreet Boys, Boyzone och Westlife. En av världens idag största artister, Robbie Williams, kommer ur en av dessa grupper. Ola, Take That. Helt rätt poäng. Bra. Nu lämnar vi de stora utländska pojkbandsidolerna för att ta oss till Sveriges absolut största pojkband. Förlåt, första stod det. The Pinks var detta. Men nu är det nästan självklart vad vi ska fråga om. Vi har sett Pinks, vi har sett Rosa. Det är dags för den rosa panten. Inspektör Clouseau, Peter Sellers, Steve Martin, denna galne franske inspektör. Dessutom har det kommit inte bara filmer, det har kommit tecknad film alltså med den rosa panten. Men vad är egentligen den rosa panten? Oh, just det. Shirley Ola. Men vad menar du? Det är väl en rosa panter? Nej, det är inte den bästa. Vad menar du? Alltså, det här är... Det är väl en... vi tror att det är en... Alltså en det är en form av skatt. Alltså, det är en diamant! Diamant är det ju! Där är den ju! Han visste inte jag. Mera pojkband ska det bli nu. Det här är ett svenskt pojkband. Alltså kanske ett av de bästa pojkbanden. Här är ett gäng som verkligen har fattat det här med sköna moves. Pistvakt tar oss till skidbackarna och vi ska ut på tur. Vi ska på en ganska lång tur. Vi ska 9 mil mellan Sälen och Mora. Det ska bli Vasalopp. Har man en gång åkt detta lopp så glömmer man nog aldrig vad som står över mållinjen. Alltså Vasaloppets motto. Vad är det för en poäng? Jag tyckte du? Jag åker stoppa dig. Körle Ola. Du tryckte. Jag vet inte. Har du åkt Vasaloppet? Nej, men jag kanske ska. Ja. Förlåt då. Är det någon som åker? Nej. Nej, men du, hallå. Nej, men okej då. Ja, det är någonting. Ja. Nej, men jag vet inte vad det står. Nej, vi vet inte vad det står. Men det kan vara någonting med att... nu har du åkt ett tag och... Eller så här, blåbärssoppa är bra, eller liksom. Jag har ingen aning. Nej, Vasaloppets motto, blåbärssoppa är bra och nu har du åkt ett tag. Välkommen hem. Ja. Det var precis det jag skulle säga. Ja, det var det. Ja.
Tyvärr, rätt svar är i fädens spår för framtidssegrar. Oj, ja, det var vad lite vackert. Mer. Det var lite, ja, det var Shirley, du har varit med hos oss några gånger nu och när man letar på dig så hittar man ganska glittriga saker. Man hittar lite slager, melodifestival och sådana grejer. Nu har jag hittat dig mer hemvävd, sjungandes min absoluta favoritlåt. Oj, det här tror jag inte du vet att vi har. Nej, det tror jag inte. Shirley. Men min älskare står där. Valmans salonger. Vad gjorde du med armarna? Vad var det för något? Ja, jag tror till dig. Men jag är en liten söt skånetös. Ja. Och så ser jag min skånepåg på andra sidan. Okay. Det var ju du, säger vi. Ja. Och så vinkar jag lite till honom och sådär lite... Men den vinkningen har ja, jag det skulle vara lite sådär lite fjantigt. Det är lite fjantigt där nere. Jag skojar. Det är jävlar. Nej, men det skulle vara lite förr i tiden-aktigt sådär, va? Ja. Och då vinkade man så. Ola? Ja, det här har jag varit nervös för länge. Du har inte? Ja. Men det tycker jag inte du ska vara. För det vi ska visa nu är ett klipp som... Nej, sluta! Nej, absolut inte. Vi har hittat... Alltså, jag visste inte att du började så pass här tidigt. Och att du dessutom är sån djurvän. Varsågod. Ja, oh, herregud. Vad är det här? Hej, Opus. Hej, Franka. Ni förstår, jag skulle passa en liten kattunge, men vips var den borta. Ja, bara lugn, Ola. Den är här. Och vad söt den är, och lekfull. Mm. Och titta, den påminner om den katten som jagade sin svans. Jag ska sjunga en liten stum om denna lilla katten. Han skulle springa efter sin svans, men han fick inte fatten. Katten sprang och svansen slag. Katten sprang och svansen slag. Denna visan är inte lång. Vi ska sjunga. Ja, det är så fruktansvärt fint. Alltså, det är underbart. Åh, det här var länge sedan. Vad var det för något? Nej, men det var faktiskt så här. Det här var väldigt länge sedan jag sa det här. Jag sjöng i lågstadiet och då var det en mamma där som jobbade med Monica Forsberg. Ah, okay. Och då sjöng jag en låt där, så då så ringde Monica Forsberg och undrade om jag ville vara med i hennes liten barn-DVD och göra en barnskiva. Och då åkte vi dit och spelade in det här. Otroligt fint. Jag blev överlycklig naturligtvis. Vad fint. Ola, du hade vilken skådis. Ja, men du hade samma frisyr också där. Har du inte klippt? Nej, inte det. Det växer inte. Nej, jag vet hur det är. Du, vi ska... Vi ska få gå upp på scenen nu för bandet. Vänta, det är en mörk närmare. Och Teresa och Stefan, ställningen är ju så att nu är det, har du tajtat ihop sig, så nu gäller det att plocka poäng. Vad ni nu ska föra är en låt av en av mina största idoler i svensk musik. En mycket vacker, begåvad kvinna. Jag vill veta vem som har skrivit den låten ni strax ska föra. Den är mannen som har skrivit den låten och även skrivit många av hennes andra hittar. Och bland annat hennes absolut största hit. Kan ni ge svaret får ni en poäng. Vill ni ha tre poäng så ska ni dessutom säga i sin tidiga ungdom så sjöng hon i gruppen Stage 4. Vill vi veta namnet på en av de övriga tre i den gruppen? Nu förstår ni ju ingenting, men ni kommer ju fatta allting när jag nu presenterar dem på vår scen. Välkomna Shirley Clamp och Ola Svensson! Folk vände sig om när det gick förbi. Stod lite längre bort, vinkade in en bil. Såg åt mitt håll, men jag låtsas som ingenting. Åh, mitt hjärta.
hjärta slog. Jag hörde varje slag. Jag vill komma nära dig. Och jag ska göra det en dag. Varje gång jag ser dig är det som att det stannar till. Och jag vet inte varför. Varje gång jag ser dig känner jag att det enda jag vill är att komma dig nära. Samma sak. Varje gång vi ses. Jag såg dig igår kväll och vi växlar några ord. Några artiga fraser om vädret. Och sen gick du till ett bord. Och du satt och pratade med någon annan medan du vickade på en stol. Jag borde gått. Jag borde gett mig av. Men någonting hos dig höll mig kvar. Varje gång jag ser dig är det som om allting stannar till. Och jag vet inte varför. Varje gång jag ser dig känner jag att det enda jag vill är komma dig nära. Det är samma sak. Samma sak. Varje gång vi ses. Varje gång jag ser dig fastnar orden i min mun. Försöker säga någonting klokt. Alltid låter dumt. Stort tack också naturligtvis till vårt husband. Det var på trummen Mikko Ressler. På bas idag, dagen till ära, Ove Andersson. I vår kör har vi Annika Svensson. Gitarristmannen, myten, legenden Per Hovensjö. Vår kapellmästare Marco Sobira. Bra. Tack. Underbart. Teresa och Stefan. Ja, vi. Varje gång jag ser dig med. Japp. Vem är Lisa Nilsson då? Just det. Ja, just. Vem har skrivit låten? Var ju för vi en poäng. Vi tippar på Mauro Scocco. Och det är alldeles riktigt. Ja. Och så får man en poäng. Ja. Mm-hmm. Och då ska vi se, den är lite svårare för att få tre poäng. Nej, men om man säger så här. Om vi inte har någonting så har vi bestämt oss för att säga till tio. Men vänta lite. Vi kan inte säga något här. Vi säger till tio. Till tio är... Lyssna här nu. Så här är det. Nu. Säg långsamt då så vi får lite... Peter Jöback. En. Lisette Paulsson. Två. Och Andreas Lundstedt. Tre. Det hade vi inte det sagt. Var det var helt klockrent bra. Kunde du? Oh, men ställningen, ni fick en poäng i alla fall. Och jag kommer med textremsen. Igen. Nu kommer de igen. Nu och du bara strålar av lycka nu. Är inte det där repris? Ta den här. Hur ska vi se? Här är faktiskt ganska bra. Bra att börja med denna, för då sjunger man upp lite. Jag är en sång och en dansman. Körle och Ola. Berghagen. Diggiloo, diggiley, alla tittar på mig. Den är bollen i mina ögon. Bra. Bra.
Jag går fram till hennes dörr och ringer på. Oh, det här känner jag igen. Ja, detta ska du känna igen. Bara slår innan de bryter. Ja. Nej, nej. Jo, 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 tro mig. Sjung den. Louise, är vi mer än bara vänner? Eller så är det med det. Så visa vad det är. Nej, men jo, jag vet inte om det är den. Det behöver inte vara den. Ta den, ta den. Men jag sa en fel tjejnamn. Vad är det då? Och hur går det? Jag vet inte. Och Sara, kom ut i kväll. Jag väntar i öret. Vi ser väl ni skämmen. Och Sara, du vill inte stå. Någon råd i jackan. Så går vi ut och går. Bra, Charlie Ola, ni fick poäng. Ola! Alltså detta läget som programledare gillar man ju detta. Nej, sista minuten när det avgörs allting. Det är 17 lika. Här kan man ju, det vet ju ni där hemma, man kan ju få liksom, det kan ju slå slint lite grann här. Men det kan gå också sådär jättebra. Och det tror jag det kommer göra för båda lagen nu. Jag tror det blir en match idag. Ta hand om er nu. Mycket ja. Poäng. Bakom ryggen på dig så kommer det dyka upp en artist eller en grupp, Stefan. Ja. Och det hjälper Teresa och sjunga någonting. Så fort man har klarat så byter man plats. Ska ju säga att du har varit 20 år ifrån Sverige, så det kan ju bli tack. Lite tufft alltså. Ja. Men jag håller alla tummar att vi har hittat snälla. Rätt. Er sista minut börjar nu. Nu får jag snälla säg pass, säg pass då. Nej men gud. Åh, pasta. Pass på Tina Turner. Nästa. Jag vill ha en egen morgon. Jag vet inte, det är så bra. Shout to the heart and you're to blame, darling. You give love a bad name. Bad name, bad name, bad name. Pass på Bon Jovi. Mitt hjärta slår. Pass. Pass på vad då? 1999. Red Corvette. Nej, red, Lil Red Corvette. Freeze, ja, bra. Snyggt. Nu går du undan, kom igen. Jag vet inte, pass. Pass på Kalle Manog. Jag vet inte alls. Janne Lukas, pass. Attack. Nej, det står still. Pass. Det står till pass. Pass på den där. Nej, fasen också. Pass. Pass på Lille. Pink och blått. Pass. Nej, nej, pass. Pass på Kim Haj. Kom igen, kom igen. Nej. Inga problem. Genesis! Det var det där hon pratade om. Åh, shit. Alltså, det roligaste är ju när du... Det var det du sa. Och jag tänkte, vilken låt är det? Just det. Shirley, på plats. Det var jättesvår här. Och Shirley går fram till Therese och säger, det roligaste är när du... Och nu ska vi se Shirley Clem. Två poäng. Som ett energiglädjande besked. Det här är jättebra. Ni leder med 2 poäng. Man ska just inte vara kaxig nu, Ola. Nej. Nej. Det här är görsvårt. Det var du som sa att vi hade vunnit. Det är riktigt svårt. Och nu har vi som överraskning bara ungerska artister. Er sista minut börjar nu. Kom igen då! Alla flickor utom jag. Lilla Bengtsson. Jajamän, första poängen börjat. Men herregud. Out of my life. Är Darin? Jajamän, bra! Ni är 19 lika. Eloise. Arvingarna. Jajamän, kom igen! men herregud. My all. I give my all to have. He's a woman I'm with you. I remember. Pass på Mariah Carey. Oh, pass! På Metallica. Kom igen, Lena! Håkan Hellström! Jajamän, bra! Snyggt jobbat! Girls just wanna have fun! Men herregud. Just wanna have fun! Pass på sin lobe! Man boy, man boy! Erik sa det! Ja, men det var helt bra! Jag gjorde såhär! Fly me to the moon! Frank Sinatra! Ja, bra! Snyggt, Ola! Det gick igång, va?
Ja, det gjorde den. 6 poäng. Vi har fått ett vinnande lag. Shirley Gamp och Ola vinner. Upp på scen med er. Mot Teresa och Stefan på 19. Det är det sista momentet. Alltså, det är guldbommet. Jag bara älskar när det blir så här. Hoppas ni hade kul ikväll. Hoppas vi ses igen nästa vecka om ni vill, vågar och kan. Tack så mycket. Hej då!